Kanske vi har inte går så, men jag är inte arg. För att vattnet går så. Det är bilden som finns med. Ja, ja. Här går huvudet där, och sen den går fram på oss. Ja. Den går. Ja, ja. Men ska jag inte röra lösa som ligger i kanterna då? Nej. Annars rasar det ner sig nu. Jaha. Ja. Jag tar framför den nu.